hej på er, jag hoppas verkligen att ni har haft det jättebra nu liksom under den här midsommarhelgen som har varit. Det har i alla fall jag. Det har varit lite intensivt här hemma faktiskt, för att det har varit liksom två stycken heldagar där mina syskon har varit här, alla förutom Hanna. Vi har liksom umgåtts och spelat massa sällskapsspel, det gör vi alltid tillsammans. Och vi har kollat på gamla bilder, så det har varit svinkul. Men nu är jag tillbaka med en jättespännande video, för att jag har velat testa det här så himla länge. Och det är nu återigen en sån här video där jag testar en influencers produkt. Och jag har fått otroligt mycket frågor om att testa just de här grejerna. Och det är ju då hiccup. Men grejen varför jag inte har testat det här tidigare är för att, alltså, det har varit slutsålt. Och jag har inte fått tag på borsten helt enkelt. Nu minns inte jag hur det var. Var det att jag hörde av mig eller att Vilma hörde av sig? Någon av oss hörde i alla fall av oss och nu har jag i alla fall borstar, vilket är strålande, så att jag är skittaggad. Och grejen med de här borstarna typ, det är ju att det är mycket typ så här kabuki-borstar. Och alltså jag måste vara helt ärlig att jag har ju typ, alltså, vad heter det? Jag letar efter ett ord. Jag har ju liksom mycket fördomar för kabuki-borstar. Jag har aldrig gillat dem. Jag har jättemycket fördomar, men jag har hört så gott om dem, så att jag vet inte, jag kanske blir omvänd idag. Jag hoppas det. Det jag har fått hem då, det är Sassy Contour Kit och Complete Set. Så att det är jättemånga borstar. Jag kommer nog inte kunna testa alla borstarna, men så många som möjligt i alla fall. Förresten, jag kommer få jättemycket frågor om den här toppen. Det är faktiskt en klänning. Jag kan inte backa. Men den är från Nicki Hannestigs kollektion som hon släpper med Naked. Jag vet inte om den kommit ut eller om den kommer ut snart. Ni får kolla hennes sociala medier, men oj så fin den är. Ska jag försöka ställa mig upp eller? Alltså, har ni sett det här eller? Wow, älskar. Och jag tycker att det är så skönt nu liksom när jag har fransförlängning att jag inte behöver ha massa mascara. Uff, för att det blir så kladdigt och kletigt när det är så varmt. Men jag tycker att vi sätter igång. Jag ska börja med att preppa mitt ansikte lite. Under tiden, just för att jag har ju varit iväg några dagar, eller jag har inte lagt upp videos på några dagar, just för att jag har varit ledighet liksom, man ska säga. Vet ni vad, alltså jag har ju varit på halkan. Så att nu har jag både gjort riskettan, alltså där man pratar om alkohol och droger och trötthet i trafiken och sådär. Och jag har varit på halkan och det känns så skönt. Alltså grejen är att jag har ju dratt ut mycket liksom på körkortet just för att jag har så mycket ångest för alla moment som riskettan och risktvåan. Så att jag har dratt ut på dem jättemycket för att jag inte har vågat. Men nu känns det så skönt att jag har fått gjort dem och att jag är nu närmare att ta körkortet. Nu ska jag lägga en glow boost från Lumine. Men jag var då på risktvåan, alltså halkbanan, igår. Och alltså, ni förstår inte hur mycket ångest jag hade den dagen. Alltså det var fruktansvärt. Alltså andra som tycker om, alltså typ fart och sånt, de kommer ju tycka att det är svinkul. Men jag är inte en sån person. Jag hatar Liseberg exempelvis. Alltså jag har inte varit där på så många år för att jag tycker inte om det. Jag gillar liksom inte känslan i magen. Och nu var jag liksom så här tvungen att snurra och glida hejvilt liksom tusen gånger om. För att det var inte så att man gjorde så här en uppgift en gång, utan nej, man fick göra en om igen. Alltså kära någon alltså. Nu ska jag lägga en primer från NYX Professional Makeup. Den här är ny, jag fick lite smink hemskickat som ni kanske såg på Instagram. Och alltså jag älskar dem. Alltså de ser fruktansvärt bra. Detta är en hydrating jelly primer. I alla fall, det komiska är att jag som var mest skeptisk av alla i gruppen fick flyga och snurra runt mest av alla. Alltså, det måste ha varit något fel på bilen jag hade eller någonting. Att däcken var typ svindåliga. För att ni förstår inte hur mycket jag gled och snurrade runt. Men jag överlevde och det är huvudsaken och jag behöver inte göra det igen. De har även fått in en sån här Prime Set Refresh. Detta är liksom samma typ kollektion, Bear With Me heter det. Och de har fått in en Prime Set Refresh som jag också nyttjar. Måste täcka mina fransar. Okej, ska vi sätta igång med det här eller? Jag tänker att vi ska börja öppna och kolla. Vi börjar med contour set. Detta är då tre stycken borstar. Och då har vi en pointed highlighter brush. Brush. Som ser ut så här. Jättebra ju. Mjukt. Men ibland så är det inte mjukt bra. Det har jag märkt. Vissa borstar är asnice när de är lite mer sträva. Just saying. Sen så har vi en medium stipple brush. Ser ut så här. Och sen har vi en flat contour brush. Så där har jag sett så mycket av. Jag har aldrig haft någon. Sen har vi det här, the big guy. Och det är complete set. Detta setet kostar 649 kronor och det är 10 borstar. Och det tycker jag är väldigt värt alltså. Här har vi liksom en, åh vad mjuk. Vad använder man den här till? Powder, det står ju tack och lov på. Här kan man powdra. Angled kabuki.
cute. Här har vi en multi-highlight. Ja, ah, det kan jag lägga här. Round kabuki. Mm. Här har vi en sån här platt ögonskuggborste. Liten creaseborste. Angled eyebrow. Short shading. Alltså de är väldigt lika varandra, bara lite så här olika form typ. Så här har vi en eye blending. Fast, alltså den här blendingborsten, den är väldigt kompakt. Jag hade velat ha den ännu mer så här lös. Jag förstår inte hur man ska lägga ögonskugga med typ så här mini kabukiborste, för de är så kompakta. Jag vill ha liksom en fluffig. Ska vi jämföra? Liksom jämför med de här. Den här hade jag använt. Jag brukar alltid göra så. Det är att jag tar min aloe vera The Body Shop dagkräm. Och sen så tar jag en foundation av något slag. Så att det blir en tinted moisturizer. Det är så mycket mer nice på sommaren. Och jag fick hem alla färgerna av de här. Detta är alltså en tinted skin veil, så att den är väldigt så här lätt i sig själv. Och sen så med min moisturizer så blir den ännu lättare. Så de här färgerna har jag plockat ut för mig just nu, att det passar bra. Och jag funderar typ om jag ska använda den här medium stipple brush. Som ni ser så blir det väldigt sträckigt just för att det är en stipple brush. Om vi tar round kabuki. Ja, men det här blir bättre. Jag är ju egentligen så här, alltså en beauty blender girl. Men det här, wow, det här blir faktiskt alltså lika bra som när jag använder en beauty blender. Och som ni ser, alltså det blir så naturligt och det jämnar ut. Bara liksom en tinted moisturizer. Så fräscht. Typ så här på mina senaste Instagram-bilder har jag fått väldigt mycket frågor om typ så här om att jag sminkar mig mycket. Men alltså jag sminkar mig inte mycket alls alltså. Så jag vet inte. Det kan väl bara att min hud ser bra ut, jag vet inte 17. Det sjönk in så bra i huden. Jag använde en typ av borste innan. Men nu ska jag byta ut den till den här, helt klart. Alltså det är verkligen att det sjönk in så bra att det är liksom min egna hud. I'm shook. Jag som hade fördomar. Tea. Sen det jag gör nu är att jag tar en liten mörkare av den här. Vi tar den här, jag är så nyfiken på den. För det känns ju typ att eftersom att den är så himla kompakt. Att den typ smudgar ut mer än att blanda in, ni förstår. But I'm wrong! Alltså, Vilma! Åh! Oh. Jag ska ta och lägga lite på näsan. Ska vi se, kan man lägga med den här? Vi testar. Jajamän! Nu ska jag lägga lite concealer och jag kommer använda samma princip som med dagkrämen fast en ögonkräm. Och detta är från Indie Beauty, det är den enda ögonkrämen jag har. Vi tar multi-highlight för att den här känns bra här. Ja men nej men hunni! Hunni hunni! Åh vad bra det här blev! Det, alltså det sjunker in så fint. Alltså ni förstår inte hur bra det här sjunker in i huden. Det här är bättre än en beauty blender. Och jag har kört med beauty blender i alla år. Nu ska jag ta lite av den här som också är från Bare With Me. Och detta är en hydrating cheek tint. Inte pint. Ska vi ta lite med den här eller? Ja, why not? Nu så ska jag ta från Revolution Liquid Highlighter. Vi tar den här igen för att jag är såld på den alltså. Så himla bra! Alltså har ni sett? Så jag tar faktiskt short shading. Sådär, nu så ska vi ta lite puder. Jag tar Indie Beauty. Vi har ju den här taper brush och den här. Jag är faktiskt sugen på att ta den här. Och nu när jag är lite så här glowy, då lägger jag liksom inte puder överallt. Utan bara lite typ T-zonen där man blir oljig typ. Sen låter jag det vara. Alltså den här kompletterade pudret så himla bra. Det ser verkligen ut som bara min hud. Inget så här lager med smink. Nu ska vi göra lite ögonbryn. Och egentligen så brukar jag bara använda liksom ett ögonbrynsgel. Men jag ska ta lite puder också för att jag vill testa ut den ögonbrynsborsten, tänkte jag. Nu ska jag använda ett ögonbrynspuder från The Balm med då ögonbrynsborsten. Alltså den är skarp, men den är liksom inte det skarpaste jag har sett så. Alltså i smalheten typ. Att, alltså typ så här om man vill ha så här strån typ. Eller det kan funka med en pomade att man blandar in det. Whatever. Jag är inte så noga med mina ögonbryn nu för tiden utan jag bara lägger på lite. Så att för mig funkar det ju skitbra. Nu ska jag testa en ny grej som jag aldrig gjort tidigare. Och då ska jag ta den här cheek tinten och lägga lite på läpparna. Vad händer då? Och till det tar jag den här detailed crease.
Nej men hur bra blev inte det där? Wow! Jag vill använda en bronzer lite bara. Jag tar faktiskt tapered brush för det här. Se vad som händer. Alltså, man kan inte tro att jag har smink här. Visst, alltså highlight är väl inte super natural, men alltså... huden! Kom igen! Så att om ni inte har förstått det vid det här laget, jag är helt såld på de här borstarna. Jag hade fördomar. Let me tell you, jag hade fördomar. Jag har liksom använt såna här vibe på borstar tidigare. Och det har inte varit bra. Och då har jag liksom varit såna där, ni vet, sett på typ så här massa borstar man köper typ på Wish, ni förstår. Och jag har ju trott att det här är samma kvalitet som de borstarna. Men oj vad jag hade fel. Det här är helt sjukt. Jag kommer byta ut alla mina borstar nu och använda de här. Alltså ni förstår inte. Så som en beauty blender, det bländas in så fruktansvärt bra och det ser så naturligt ut. Jag tycker verkligen att kombinationen med produkter jag använt och de här borstarna, att de gick liksom hand in hand, att det funkade så bra tillsammans. Detta är liksom så jag brukar sminka mig. Väldigt naturligt och enkelt och lite. Alltså det är liksom så här, även om man använder flera produkter så behöver man inte använda massa av produkterna, ni förstår. Jag tycker verkligen att jag har hittat den perfekta kombon av produkter för att skapa bara en simpel look. Och jag har liksom hittat nu de perfekta borstarna så att det här går hand in hand. Bra Vilma, bra hiccup! Recommend till 110%. Jag hoppas så mycket att ni tyckte om den här videon. Ta i så fall och gilla och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!